insatser ska vara av god kvalitet. Vad menas med det? Äldreomsorgen ska vara av god kvalitet. Det innebär bland annat att all personal som arbetar med äldreomsorg ska ha lämplig utbildning och erfarenhet. Det innebär också att den som bedriver äldreomsorg ska följa upp och utveckla kvaliteten systematiskt. Ledningssystem och avvikelser. En viktig del i ledningssystemet är hur avvikelser ska hanteras. Det vill säga hur du ska göra om något blivit fel eller riskerar att bli fel. Klicka på rubrikerna till vänster för att ta reda på mer. Säg till om något gått fel. Det är viktigt att all personal uppmuntras att delta i kvalitetsarbetet. Inkomna rapporter, klagomål och synpunkter ska ses som en möjlighet att utveckla verksamhetens kvalitet. Vad kan du göra om något gått fel? Du kan lämna in klagomål och synpunkter på verksamhetens kvalitet, så du behöver ha information om hur det går till i din verksamhet. Du ska också rapportera missförhållanden enligt bestämmelserna om Lex Sara. Vad innebär Lex Sara? Alla som arbetar inom socialtjänsten och LSS är skyldiga att rapportera missförhållanden eller påtagliga risker för missförhållanden. Om du själv ser eller på annat sätt får reda på ett missförhållande i ditt arbete ska du rapportera detta till den som bedriver verksamheten. Om det är ett allvarligt missförhållande ska den som bedriver verksamheten göra en Lex Sara-anmälan till tillsynsmyndigheten. Bestämmelser om Lex Sara finns också i socialtjänstlagen och lagen om särskilt stöd och service för vissa funktionshindrade. Rapportera vårdskador och anmäla enligt Lex Maria. Bestämmelser om Lex Maria finns i patientsäkerhetslagen och innebär att när en patient har drabbats av en allvarlig vårdskada ska händelsen anmälas till tillsynsmyndigheten. På ungefär samma sätt som med till exempel Lex Sara har hälso- och sjukvårdspersonal skyldighet att rapportera risker för vårdskador och händelser som har medfört eller hade kunnat medföra en vårdskada till vårdgivaren. Vårdgivaren kan sedan gå vidare med en Lex Maria-anmälan.